该杀破的饭我得被他托付了。Alltså vad snackar de? Jag vet väl inte vad de är. De är väl typ liksom, alltså, de är väl vid dörren typ, alltså. Vad gud, säg förbarmo. Hör på henne. Dömd att bo i Rännsten. Och det är hennes språk som har förtjänsten. Hon borde pryglas med en präktig påk, för det är väl lagt mol på vårt svenska språk. Elisa för fan, tänk på det du arbetat med. Det språkliga uttryckets mångfald och rikedom. Lyssna! Grannen i grenen ränner i gränna. En flod av blod från Bodils bod. Mäter du äter med kläda klädäter. Gena genom Gördins hjärna. Lilla fulla Ulla och mulla Abdulla låger i sängen och ska börja lösa korsord. Nå! Den spanska räven klev bland säv och rev en annan räv. Vad var det? Den spanska räven rev en annan räv. Igen! Den spanska räven rev en annan räv. Jag tror hon kan! Jag tror hon kan! Den spanska räven rev en annan räv. Min gud, hon kan! Min gud, hon kan! Och var det räven gick och klev. Ibland säger så går vi och läser korsord, lodrätt, vågrätt och vad fan du vill.